Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Jag tror inte jag har lagt upp någonting sen förra veckan. Jag tror inte jag la upp någonting då, det var det jag ville komma fram till. Jag tror inte jag la upp någonting förra veckan. För att det var en väldigt hektisk vecka. Blandade känslor, jag mådde lite dåligt och var väldigt stressad och sånt här. Nu är jag mer på fötterna så att säga. Ska se, klockan är 11:30 och jag ska börja bege mig mot stallet för att jag ska luncha våra hästar. Och det är ju ett nytt stall jag åker till, eller alltså det är mitt gamla stall. Jag flyttade ju Memphis för ett halvår sedan, eller efter sommaren. Och nu förra veckan så flyttade vi tillbaka till vårt gamla stall faktiskt. Allting hände väldigt plötsligt och så. Men det har hänt i alla fall. Okej, okay, off we go. Jag har med mig en jag har med mig en energidrick och jag har med mig en proteinshake. Så att det blir bra. Och jag ska ju då luncha våra hästar. Sen så ska jag motionera Memphis. Jag har tänkt att jag ska släppa honom i ridhuset och först liksom låta honom värma upp och sen så ska jag nog sätta fram några klossar typ så han kan lös hoppa lite granna, eller skutta. Jag är ganska seg för att det har varit så mycket nu med den här flytten. Det händer väldigt plötsligt och det är väldigt mycket att fixa med en flytt av en häst. Men allting är ju löst och klart nu. Vi är på plats sen några dagar tillbaka. Men man är lite sliten. Han vilade igår, men innan det så red han 2 dagar i rad. Så att det går ingen nöd på honom. Det är väldigt givande för näst också att jobba löst också utan ryttare. Så det är en win-win för mig. Där kommer de. Åh, min vis. Nu så ska jag då lägga ut lite lunch till grabbarna. Vi har något typ av system där det är som en timer. Men de har lyckats lösa av den de tidigare dagarna och ätit upp lunchen tidigare, så därför är jag här och kollar och ser om de har gått igenom. Så vi la ut en liten tuss igår för att se och de har inte tagit sig in där, så det är bra. Så nu ska jag lägga ut all lunch då. Det är väldigt skönt att allting har gått så bra med ihopsläppet. För man vet ju aldrig liksom hur hästar reagerar med nya. Men Memphis, han är ju sån, han kan ju släppas ihop med vem som helst egentligen. För att han är så, han vill bara ha vänner och han skiter lite så här vem det är. Han är bara väldigt social och vill vara i en flock liksom. Han är inte kräsen. Och de två vallakaren som han går med tog emot honom jättebra. Alltså de har inte bråkat överhuvudtaget. Så att det är väldigt skönt. Vad gör ni nu? Nej, så att det är en väldigt så lättnad liksom att allting har gått så bra. Det var ju lite det som jag var mest orolig över. Att Memphis ska trivas med de nya. Men det har inte varit ett minsta problem. Nu så ska jag ner och göra sysslor. Jag var också förbi City Gross och köpte lite müsli på vägen hit. Så det ska jag fylla på. Kommer för in i piss. Ja. Thank you.
Valpen är hämtad. Jag har gjort alla sysslor och så nu. Har gjort en efterridning hink med lite mars. Lite betfor, alltså bara någon deciliter och så. Så har jag lagt fram, ni ska se, här har jag lite galoppbommar. Och där borta har jag lagt fram, eller håller på att lägga fram ett studs. Ska bara hämta två klossar. Så ska han få jobbas lite löst. Jag har faktiskt längtat, eller vad säger man, jag har saknat att kunna jobba honom löst. För att jag gjorde det jättemycket när jag stod här. För att det är inte lika hektiskt i ridhuset. Och sen så också att det är ett mindre ridhus. Vilket gör att jag kan följa med honom och jobba honom ganska nära. Medan på det stället jag stod i tidigare, ett väldigt stort ridhus. Och ja, det är alltid någon där. Så att det går inte heller riktigt. Och här är det så skönt att man har lätt tillgängligt med bommar och sådana saker. Så att jag ser väldigt mycket fram emot att få jobba honom lite mer så här. Ja, nu kommer han. Ja, det är så mycket att titta på och så. Hej gubben. Hej. Ska du säga hej? Ja, så nu så ska jag börja värma upp honom lite. Skritt och trav. Och sen ska vi se hur pigg han är eller inte. Åh, grabben. Du är så söt. Ja, du är fin. Nu tog inte jag med mig godisar. Nej, du ska inte ha det nu. Mm. Han känner igen sina hinkar. Men du, nu ska vi värma upp här. Nu är det dumheter här. Så börjar vi värma upp lite. I skritt och sen trav. Ja, är du busig nu? Ja, det är skoj. Galoppera över nu. Det är det som är tanken. Bra! Du får ha lite högre fart. Ja, det är jobbigt. Ja, ska du byta varv nu? Okej. Ja, ja. You do you, boo. Galopp! Där! Oj, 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 oj! Ja, det var skoj. Ja, det var skoj. Ja, du är duktig. Bra. Oj, oj. Måste vi länga den lite? Nej. Vad gör du? Oj, men gud. Du får lugna dig. Duktig. Du tycker det var skoj. Ja, men det är roligt. Ja. Ja, det var det. Nej, försök inte. Men
Okej. Okay. Vad är det jag gör för fel med de här himla bommarna? Ärligt, jag kan inte. Precis. Och fram. Galopp. Nej. Försök inte. Okej. Nej. Alltså det är helt otroligt. Han vägrar. Det här varvet var så mycket roligare. Har du varit en duktig kille? Men du ville ju bara köra ett varv. Men you do you. Lite får du väl bestämma. Men alltså. Mm. Men du var duktig. Ska du ha mat nu? Nu har jag med mig den här. Och så ska vi fylla på den. Ja. Tittut. Och nu ska jag gå och ta bort bomar medan han käkar. I din nya grimma som blir helt äcklig nu. Ja. Den här måste jag verkligen tipsa om. Det är en sån här ihopfällbar hovkrats. Det har kommit snö här igen. Så att den har jag med mig i fickan. Så nu jag plockade honom direkt från hagen. Så då kunde jag bara kratsa hovarna här inne. Och samma sak om man ska rida och kanske få snöstylter på vägen upp. Så är det faktiskt skitbra. Tips. Nu ska vi titta på dig täcke. Ja, du är en duktig kille. Du ska inte slicka på marken. Du. Nej. Så då. Är du klar? Leon. Alltså jag orkar verkligen inte med mig själv. Alltså jag skojar inte ens. Jag åkte härifrån. Utan min kamera. För den låg här. Alltså. Jesus. Alltså jag var på väg hem. Eller alltså jag kom inte så långt. Men alltså jag åkte verkligen hem. Utan min kamera. Alltså. Jesus. Och sen jag glömde mina hinkar här. Alltså vad är det med mig? Alltså. Här ligger de. Alltså det är helt otroligt att man lyckas med det här. Ja, då ställer jag i bilen. Alltså jag var verkligen... Jag orkar inte. Ja, det var tur att jag märkte det. Det var jobbigt om den hade legat här under hela natten. Ja. Hoppas inte jag har glömt något mer nu då. Men det tror jag inte. Men nu åker vi hemåt. Och så ska jag fixa något att äta. Lite lunch. Jag hade ju med mig... en shake och så att jag har ju haft frukost och så. Men nu är det dags för lunch. Så då, nu har jag varit och handlat lite mat. Alltså den här pizzan, det är den glutenfria. Alltså den är så god. Tips. Alltså jag låter den vara inne lite längre så att den blir lite så crispy. Och sen så har vi sallad. Vi har gurka. Vi har lunch, nötter, blev jag lite sugen på, vindruvor, den här måste jag verkligen tipsa, det är crème fraîche, feta, ost och soltorkad tomat, alltså den här, alltså den är magisk ska jag säga, alltså det här är min nya favorit, alltså jag har dem till allt, och speciellt till pizza, alltså så gott, alltså jag... Ni måste prova, alltså jag... så bra. Sen, mild kvarg, jordgubb. Och lite påfyllning av förrådet så att säga. Nu så ska jag äta det här till Love Island. Som har släppt ett nytt avsnitt idag. Alltså jag älskar Love Island, jag har inte följt det innan den här säsongen. Men det är verkligen skitnice.
do it the Kardashian way. Så jag har legat här i soffan. Alltså det har blivit mörkt nu. Alltså, men klockan är 5:45. Så det är inte kväll i alla fall. Snart. Men jag har kollat på Love Island. Jag har kollat på Sveriges Mästerkock. Jag har kollat på Lackis första vlogg från sin, vad heter det? Backpackresa. Alltså jag älskar hennes resvloggar. Speciellt när Linnea är med. Alltså så roligt tillsammans, älskar jag. Och nu så inväntar jag min kompis. Hon har gått sent idag. Alltså hon slutar typ 5:30 eller 5:20. Alltså det är sjukt. Alltså att man går så länge. Men sen så är det ju 18 började lite senare. Så ja. Men i alla fall, hon ska komma förbi en sväng. Vi har inte setts nu på kanske 2 veckor eller kanske någonting mer. Jag vet inte. Det har varit mycket med flytt och så. Så att hon ska komma förbi en sväng så ska vi chatta och catcha upp. Det ska bli jättemysigt. Och jag ska spela Harry Potter-spelet ikväll. Alltså det har ju släppts nu. Alltså jag har ju väntat typ 5-6 år på det här spelet. Och jag och Carl, vi började med det igår. Alltså jag kunde inte göra något annat än att spela och spela. Alltså så kul. Sen så har man ju typ bara kommit så här 2% av hela storyn. Men det är jättekul i alla fall. Jag älskar det. Så det ska jag nog göra ikväll också. Alltså jag ska inte ens. Klockan är verkligen 22:28. Min vän har, eller jag har skjutsat hem henne. För grejen var att hon skulle bara stanna i typ en timme. Men vi hade så mycket att prata om. Och vi hann inte prata klart på den tiden. Och hon hade ju liksom en buss att passa. För det går inte så många bussar nu ikväll. Så jag bara stanna, jag kör dig. Så då hann vi prata ut ännu mer. Så hon var här i typ 4 timmar. Alltså det var så roligt att träffa henne. Det är så classic när vi inte träffas på typ. Alltså det var inte så länge sedan vi träffades. Typ 1,5 vecka sedan. Det har hänt så mycket i båda oss liv på 1,5 vecka. Så att vi har pratat och pratat och pratat. Och så körde jag henne hem. Jättemysigt. Verkligen. Och nu sitter jag och käkar nötter. Jag köper aldrig nötter. Men jag blev så här sugen på det. Det är ganska gott alltså. Jag gillar ju salt och mandlar. Och jag skulle ju spela Harry Potter. Men det är typ för sent tror jag nu. Alltså jag är så här en sån som lägger mig tidigt. Så jag ska kolla på en YouTube-video. Så jag ska inte sova. Så gott det här var faktiskt. Nu är det dags för kärringen att gå och lägga sig. Jag hoppas att ni tyckte det var mysigt idag att hänga med till stallet. Nya stallet, eller ja, gamla stallet blir det ju. Tusen tack för att ni kollade. Ni får jättegärna ta och trycka en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!